kan, kan vi köpa melon? Melon. Melon. Den här melonen, är det någon favorit eller? Ja, vi älskar vattenmelon. Och du vet, det där är ju liksom, de har ju ett trick. De köper ju de bästa. Vad är det för trick? Ja, ni ska få se. Ah! Köpa melon. Vem älskar inte melon? Man kan banta på melon. Jag har bantat på melon. Melon är det bästa. Nu ska vi se. Ah! Vattenmelonstricket. Nej. Hur ska det låta? Måste bomba det. Boom, boom. Alltså den... Den ska eka. Nej, det är inte bra. Va? Va, inte bra. Hiva, han är bara snövande. Hon säger att ingen är bra. Ingen bra, alla. Ja, alltså hon tyckte ju att alla var skit. Allt dålig. Är det det? Ja. Hon ville ju skära upp dem och titta först, liksom. Hon litar ju inte på de här. Ska vi inte kämpa hitta en, mamma? För det är faktiskt billigt. Den kostar ju bara 7 spänn, liksom. Okej. Boom, boom, tjup, puff, boom, tjup, puff. Oh, vad det låter bra. Jättebra. Det är orna i orden som gör det. Alla är tunga. Okej. Nu tar vi det. Så har du bara 3 meloner. Nej, 3 stick. 3 fina meloner. Blåbär, 10 spänn. Vill du ha blåbär, eller? Ja. Ja. Herman älskar blåbär. Ta blåbär till honom, mamma. Melon. Ja, men det är inte blåbär. Det här är blåbär. Titta. Köpa. Melon. Tillbaka den och den tillbaka. Ska vi göra det? Ja, hon litar ju inte på de här. Så att jag får väl gå tillbaka med dem då. Ja. Men jag lägger över lite bananer så här så är det ingen som ser att jag har lagt dem här.